Minecraft Hardcore Episode 2. Dör vi i Minecraft så dör vi. Jajamän, jag och Viktor har fortsatt vårt Minecraft Hardcore-äventyr. Och här kommer det andra avsnittet i serien. Den här gången så tänkte vi uppgradera vårt hus lite och ta oss ett steg närmare att en gång för alla besegra Ender Dragon. Emil, jag är här. Viktor. Emil Kraft. Emil! Viktor! Ja då! Ja! Vi är inte döda, Emil! Vi är vid liv! Vi är vid liv. Jäklar! Katten Morgan! Hej, klappa katten! Jag tycker att vi ska sätta upp en liten lista över mål vi ska göra i vår Minecraft hardcore-värld. Renovera vårt hus. Ja. Vi ska byta ut all denna äckliga jord till ett annat material. Kanske trä. Vad vi ska också bygga en kyckling... farm. Sen, Viktor, så tycker jag att vi borde försöka, som du var inne på innan, rensa lite utanför, bygga en mur och lysa upp som fan här inne, så att det helt omöjligt kan spåna några monster, eller ta sig in några monster till våran vackra, vackra borg. Tycker det låter så fantastiskt. Det är Emil. Ja. Vill du gå ut och hugga träd här uppe? Eller vill du gå ner och mina där nere? För en av oss måste börja mina. Vi måste mina efter lite järn, och vi måste börja mina efter lite... Men jag kan gå ner och mina lite då. Då går jag runt och hugga här ute för dig. Mm-hmm. Då lämnar vi den där. Ifall jag dör nu så dör jag med. Ja, Viktor, ska vi säga då. Hej då. Hej då. Ska jag ta med katten? Det gör jag. Tar du med katten? Ja. Katten följer med mig. Va? Gör han? Kan du se katten här? Jag har ju satt den ner där så att den inte ska. Va? Jag slår katten. Slår den inte? Vi får gärna ställa den upp. Ställs upp då. Hör jag klicka på den? Det går inte. Nej, för det är jag som kontrollerar. Det är min katt, Victor. Den är min katt. För den skulle verkligen vara bra ifall den följer efter mig, för den det är creepy ser ut ju. Ja, men då kanske du ska skaffa din egen katt, Victor. Okej, okay, då är jag utan katt. Men kan katten sluta eller? Ja, men kan du få bort katten? Din katt rackar. Nej. Men jag måste öppna den kistan. Han är skön. Nej, jag kommer döda den. Akta på dig. Kom katt. Akta, ingen gillar dig. Akta på dig. Akta på dig. Viktor, du rör honom inte. Dressera din katt. Kom katt. Dressera den då. Ja, men jag försöker. Kom katt. Men du måste gå iväg längre. Nej. Nej, nu går han efter mig. Så, nu sitter han där. Han är väktaren till helvetet. Ja, bra, thank you. Nu ska jag tömma mig. Farväl, Emil. Nu ska jag gå ut och hugga lite bräd. Viktor. Vad? Jag är död. Nej. It's shopping time. Shop. Jag har huggit ner några träd nu, Emil, men det är fortfarande många träd som blockerar vår väg. Ni kan tyst, grannarna, Emil. De kommer förstå. Vad är det du ser? Det är diamond, Victor. Nej, det är sant. Jag har ingen iron pickaxe. Så du kan inte mina den. Nej, visst kan jag bara mina det. Åh, vänta. Vad är det mer? Du måste prata med mig. Det är guld! Men har du någon iron pickaxe? Ja. Vänta, Emil, jag kan inte ta den. Nej, Victor, det är mitt. Emil, jag är ledsen. Nej, Victor. Den som tar den först får den. Nej, Victor, jag står här med mitt svärd. Jag har ett iron svärd, Victor. Jag är redo att döda dig. Om det är det som krävs. Emil. Jag kommer här. Vänta, Victor, helt seriöst. Jag står här och jag slår med mitt svärd. Jag kommer inte sluta slå. Om du går in i svärdslaget, Victor, då är det ditt fel. Vad gör du? Vad håller du på med? Aha! Nej! Ja! Nej! Victor! Var är den? Du kommer aldrig hitta den. Min labyrint ska vi alldeles förstå. Nej! Nej! Jag har den! Ge tillbaka den! Den är min! Jag har den! Den såg att det gott du vill! Jag ser dig, Emil. Jag ser dig grän. Där är du. Vad gör du nu? Vart är du på väg? Bara för att jag tog en diamond, Emil. Det finns hur mycket diamond som helst. Vart är du på väg? Jag kommer vandra här, Victor. Jag är gruvans vålnad. För att du inte fick som du vill en gång. Alltså, ser du, så här är det att vara med Emil. Så han inte får det som han vill på en gång. Så blir han men en vålnad. Men det var min, Victor! Du lämnade åtminstone guldet till mig, eller hur? Ja, Emil. Så hemskt är jag inte. Du tog lite. Se, där är det. Ja, och det är en till diamond. Nu tog jag guldet också. Men fan vad nice. Nu har vi hittat, börjat hitta. Åh, det är jättemycket diamond ju! Jävlar, det här är den största diamond ore man vi har hittat som någonsin hittat. Med. Ja. Min diamant. Wow. Jag måste titta på den. Oh my god. Nu har vi 5 diamonds. Jag har en diamond också. 6 diamonds. Ska du inte du göra en diamond pickaxe då? Ska jag göra det? Eller så då kan du väl gräva snabbare. My god, Victor. Ska jag göra en diamond pickaxe? Vi ändå ska till Nether sen. Ja, då kommer vi behöva en. Du ska, exakt, då behöver vi en. Okej, men då gör jag det, Victor. Ger du dem till mig då? Ja. Victor, kolla här. Kolla vad jag har i min hand. God damn! Woo! Du är så jävla cool, Emil. Där.
Ja, det är inte många som har sett det här faktiskt, men det är en diamond pickaxe. Det är rätt fett. Okej, jag måste svälta. Så. Ska vi gå och lägga oss också, Victor? Det är faktiskt natt. Blatt. Och det är monster som är nearby. Det är spindel utanför mig. Det är spindel, Victor. Är det där? Ska vi slåss mot den? Den går iväg. Vi kan behöva nätet, ja. Följ efter mig. Det här kommer visa att vi inte är med här i Minecraft. Det här är vår hardest challenge. Vi fick ingenting igen. Nej, det var inte värt det. Det var ett onödigt slakt. Du försatte oss i fara när vi inte behövde det, Victor. Vi behövde inte vara i fara. Okej, har du lagt vårt iron någonstans? Eller har du det på dig? Jag har det på mig. Okej, jag kan bygga dem nu då. Ja. Okej, jag tror att det är så här. Ja! Vadå? Den enda man bredvid mig. Okej, kom in Victor. Kom in fort. Kom in, stäng. Alltså jag ryser för riktigt. Åh, fy fan. Man får inte börja slå dig. En. Två. Kan man lägga dem på varandra? Ja. Tre. Fyra. Nice. Det vi ska göra nu alltså är att vi ska bygga en chicken farm så att vi kan få oändligt med mat. Vi ska göra det med hoppers och en kista. Var tycker du att den ska vara? Inte jättelångt bort, men tillräckligt långt bort så vi inte ska höra dem hela tiden. Kypta. Ja. Men ja, här kanske. Kanske det blir fint här. Det blir jättebra, Emil. Då vill vi göra så här. Vi vill gräva ett hål. Här vill vi lägga våra chest. Om vi lägger vår chest här så liksom så att den är facear mig. Ja, precis. Så. Och så lägger vi hoppers. Connecta dem. Just det. Jag måste se att de kan jag förstöra dem nu. Det måste jag kunna. Ja, kan du. De connectar inte. Det kanske måste vara på baksidan. Just det, de måste vara på baksidan. Så. Har den connectat nu? Nej. Varför gör den inte det? Jag testar, jag lägger nu. Är min connectad? Nej, det är den inte. Det går inte. Hur gör man? Det måste vara utrymme under dem också. Eller? Vi tar bort dem här och så testar vi. Om jag tittar på chesten så här. Nej, då lägger den ju bara där. Det måste vara någonting under. Shift. Okej, shift. Ja, så. Nice. Snyggt. Och sen ska allt annars connecta i. Ja, vi lägger ut det här. Nu connectar de i varandra, väl? Eller? Ja, det gör. Nu åker de in i varandra. Ja. Så allting. Ifall jag lägger någonting här nu. Ifall jag lägger den här. Så bör den åka in i kistan här. Ja! Ja! Jajamän! Ja! Alltså det känns alltid så jäkla nice när man gör någonting. Och så bygger vi som en liten platå kring. Har vi tillräckligt? Ja, det har vi. Och sen ska vi bygga över här. Jag har en fråga. Ibland så kommer vi också vilja döda kycklingarna nu. Alltså det vi borde gjort, Victor. Det vi har gjort som är fel. Vi borde byggt det här längre ner så att vi kan stå här uppe och bara titta rakt ner. Vi borde ha ett hål av kycklingar. Men det gör vi det. Alltså det kan vi lätt göra ju. Då har vi sönder det här. Nu har jag satt upp massa grejer här som vi bara. Annars kommer det bli som Muminvärlden där allting aldrig görs korrekt någon gång. Och sen blir det bara fult. Just det, Victor. Har du slabs? Jag tror att om vi har trappsteg eller någonting så kan vi sätta det ovanför här så att kycklingarna inte kommer kunna hoppa ut här sen. Men vi kan fortfarande öppna kistan. Om du sätter dem ovanför och sätter den där också. Och kycklingen kan inte hoppa ut eller? Det borde de kunna göra. Jag tror att om vi sätter någonting här ovanför också nu då. Så här då. Nu borde de inte kunna ta ut. Nej, jag tror inte det. Eller vi får se. De kanske kan ta ut för de är ganska små. Om vi sätter upp och nervända trappor där så ser det bättre ut tror jag. Och då kan de inte komma ut. Då gör vi det då. Jag har redan tagit trappor, Victor. Okej, du gör det. Så. Jajamän. Och sen så borde vi sätta ett litet staket. Eller i och för sig, om de inte kan hoppa upp så kan vi stå här uppe och titta ner på dem. Okej, Victor, nu ska vi alltså på kycklingjakt. Hur får vi med oss kycklingarna? Jag tror att det är sånt här som man planterar. Men det matar gräs. Man dem bara med det. Nej, jag har en wheat seed. Ja, jag har en också nu. Okej, var ska vi då? Ska vi över här igen? Det känns som det fanns mycket saker. Vi går rakt fram här. Hitåt, ja. Okej, vi är på äventyr. Just det, kommer du ihåg koordinaterna? Här dag 12 är vi på nu. Emil, jag hittar en grotta. Creeper! Åh, vänta, spring! I ner vattnet. Oh my god, den följer efter dig, Victor. Den kan inte gå i vattnet. Kan den gå i vattnet? Den är i vattnet. My fucking god. Vad ska jag göra med? Okej, det här är så nu vi inte på. Döda den, Victor. Döda den. Okej, jag gör det, Victor. Okay. Vi har sköld ju. Spring! Spring! Akta! Fy fan, vad läskigt det där var. Det var den här grottan även. Okej, vi går inte in där igen. Vi behöver inte den grottan. Okej, vi gäller. Åh, kyckling. Har du kyckling? Var är det? Kan vi får bygga en liten. Vi måste ha en till kyckling även. Okej, men jag tar den här. Jag försöker hitta en till kyckling så länge. Oh my god. Vadå? Oh my god. Enderman är boksom bredvid mig. Han försökte med ögonen med. Han som hukar sig ner så här.
Ja, den kunde åka i vattnet. Jag har ju byggt en bro åt dig. Kyckling! Använd bro! Bro! Kyckling! Är det här? Och du har också kyckling? Ja, kyckling. Nej, kom kyckling. För inte efter det, Viktor. Yes, som mina nu. Oh, nej, det är min kyckling. Kyckling. Du vill ha ett litet ägg. Ja, du vill ha ägg. Kyckling. Kyckling, kyckling, kom. Just det, Viktor. Vi ska ju, vet du, bygga en mur runt vårt hem så att vi inte kan... Ja, de är... De är för smarta. Ja, nej, bra, bra, bra. Ja, nice. Och sen, kan man mata dem härifrån? Ja, kan man. Vad gör du nu? För dem... Har du någon... Wait, ge den till dem också. Högerklick, eller? Ja, högerklick. Sådär, nu så. Börjar de. Kom igen. Ja! Är kycklingbar. Ägg? Ja! Oh! Nice! Nu har vi 4 kycklingar. Och nu kommer de alltså lägga ägg där uppe. Ja, och som kommer hamna i kistan här. Och sen så kan vi ta de äggen, kasta ner dem. Och sen om vi får wheat seeds. Vi borde kunna få wheat seeds här från vår farm. Så att vi kan skapa ännu fler. Det här är asprojekt. Så då har vi kycklingfarm där. Nice! Vi lyckas liksom, vi lyckas med saker. När vi kör Minecraft på riktigt, då tar vi oss framåt. Ja, exakt. När vi verkligen fokuserar. Mm. Vad nice. Okej, okay, men ska jag gå ner och fortsätta mina lite och se om jag hittar mer diamond? Ska jag försöka bygga om vårt hus samtidigt då? Eller ska jag bygga muren? Ska jag börja bygga muren? Muren kommer ta lång tid. Ja, du kan ju liksom börja liksom sätta ut området. Vill du att jag ska hjälpa till med det förresten? Ja, det här blir så en mur här från vattnet. Mm, för de kan ju inte ta sig... De kan ju inte spåna på vatten. Så det känns som att det här är liksom en naturlig mur. Vart ska gränsen muren? Vart ska den gå inåt liksom, från vattnet? Alltså egentligen behöver vi inte ha det jättestort. Nej, vi kanske här kanske yttre kanten ska vara så. Ska jag ta bort här eller ska jag liksom vi bygga upp muren här? Alltså jag tycker typ att vi ska platta till allt. För vårt hus är ju liksom lite högre upp då. Då kommer det vara som en liten väg upp till vårt hus. Ja, men vi kommer ändå bygga om vårt hus ju. Alltså det ska ju bli ett trähus. Men då måste vi bygga vårt hus längre ner. Blir inte det störigt? Allting som är inuti huset. Men vi kommer ändå, alltså alla kistor och sådana saker kommer ändå behöva göras om ju. Tänker jag i framtiden. Emil! Vadå? Det är Raiders här! Emil! Okej, in och göm dig, Victor. In och göm dig. Titta inte på dem. Där borta. Där borta är de. Jag vill inte ha någonting med dem att göra. Det är där borta är de. Oh my god, in, Victor! Där borta är de. Jag såg dem! Där är de. Gå härifrån! Victor, jag är rädd. Hur kommer de hit? Det här är varför vi måste ha mur. Emil. Varför är de här? De tittar på mig. Ska vi slåss mot dem? Nej, Victor. Då kan vi starta en raid. Och då, om vi startar en raid riktigt, då kommer det bli flera nivåer och det kommer sluta med en Ravenger. Det är om vi dödar någon speciell av dem. Han, du ser han borta med... Den där saken. Ja. Men är inte det bara... Kan inte bara bli raid där det finns villagers? Jag vet inte. Jag kommer attackera dem här nu. Nej! Viktor! Viktor, jag måste hjälpa dig ju. Seriöst, Viktor. Jag har jättemycket handsvett. Viktor, nej! Viktor! Ja, vi måste göra det här. Nej, Viktor. Jag spring... De skjuter på den, Emil. Ska jag slå på dem? Ja. Bra, Emil! Typ. Nice. Jag slår ner den. Yes! Två i hålet. Okej, okay, en är död. Vänta, oh shit, jag måste äta. Oh. Ja! Nice! Ja, det var! Ah, vi klarade det! Oh my god! Nu borde det här skriva i handen till kistan. Omnius det? Banner. Nice! Rå chicken! Två kycklingar dog och ett ägg. Alla, och lite fedder. Alla kycklingar är en är död nu. Oh. Fy fan vad läskigt. Kasta in ner ägg. Du vill till. Nice. Är du inte glad, Emil? Jo, men jag är också arg, Viktor. Vad fan? Du kan inte utsätta oss för sånt där. Ja, men ska inte sätta upp banner för någonstans på vår tomt? Så vi har som minne av att det här slaget har faktiskt skett liksom. Så, nu satte jag den här utanför. Ja, nice. Nu har jag en liten, så här, liten gubbe bredvid min skärm ifall jag tittar på mitt spel. Ja, jäklar. Vad det betyder det? När jag kommer till village nu så kommer en raid starta, tror jag. Nej, va? Viktor, är du seriös? Chop. Men jag måste gå ner och hämta mer sten snart. Vi är nästan slut på sten. Jag har 64. Hur många du kvar? 0. Ja, jag går ner och hämtar lite mer sten, för jag behöver bygga lite stenverktyg. Okej, okay, då börjar jag riva vårt hus, Victor. Parallellhus. Jag måste fixa det här med kossorna först, så att de inte får dandimpen och börjar fly. Vi måste flytta kossorna sen också, för de låter för högt. Nej, men det är väl härligt med lite ljud konstant. Skulle det vara nice ifall vi skulle kunna bygga taket av koppar? Det borde vi väl kunna göra, vi har väl koppar. Vi har ganska mycket koppar, kanske inte tillräckligt i och för sig. För men vi kommer ju hitta mer koppar. Men vänta så här, ska vi verkligen bygga hus av trä? Ifall det börjar brinna. Vi får helt enkelt se till att det inte börjar brinna. Alltså, ja, hur stor sannolikhet är det att det börjar brinna? Nej, vi får se till att det inte håller på med lava och sånt. Alltså, ja. Annars här börjar det bli riktigt mysigt ju. Jajamän. Kom igen, till här. Ja? Det här. Det kommer ta tid, men en gång så kommer vi ha lyckats.
My god! Är på gång, Emil. Det börjar likna hem, Emil. Jajamän. Visst, man börjar känna sig lite stolt. Jag håller på att lägga golv. Katten är fett jobbig för han är i vägen. Är katter liksom programmerade för att vara extra jobbiga i Minecraft? Att de ska ställa sig där man inte vill som står typ. Det känns som det. Att de har liksom räknat ut så vart är det jag absolut minst vill att det här djuret ska vara. Och där är jag. För det känns väldigt kattaktigt beteende. Nu ska jag göra den stora kosmigrationen. Okej. Okay. Kosor, det är dags för er att få ett nytt hem. Kom! Kom, my little child, children. In här. Ni har varit trevliga att ha utanför fönstret. Men det är... Nej. Men nu... Fuck. Kom in. Nej. Här. Kos... Nej. Kom! Det känns inte riktigt som att det blev så episkt som du tänkte att det nej, skulle men bli. Nej, får, får inte plats. Alltså. Kom! Kosar, kom. Okej, kossarna har börjat fly lite grann. Kom! Det känns inte som att det går så bra för dig, Victor. Jo, det här får räcka. Jag har samlat nog med kossor. Ja, okej, bra. Jag ser fram emot, när jag gör klart den här raden, då ska jag komma och titta på din skapelse. Ja, det är en kossa som också, en rum har fritt nu. En vart fri. Du är fri. Du går vart du vill. You're free to go, my little friend. He's the chosen one. You are the chosen one. The chosen cow! You are the chosen cow! Okej, kom ihåg. Kossan som är fri. The yeah. chosen cow. Den får inte dö. Du får inte dö. Du är the chosen cow. Ja! När det minst andra är viktigt, då kommer jag döda the chosen cow. Det är ingen döda the chosen cow. Så, nu har jag, vad heter det, 16 glas. Vad ska jag göra med dem? Så jag kan bygga in kon. The holy cow. Mm. Var ska den vara? Kanske på taket. Ska den vara här uppe liksom så att den blickar ut över sitt folk? Ja, kommer vi kunna mjölka den? För vi kan bara dricka mjölken av holy cow. Ja, men jag tror ändå... Han är här nu. Yes. Nej! Kan jag få över? Vänta, jag måste ha mer glas. Emil, jag kan inte hålla den här på hur länge som helst, Emil. Skynda dig, Victor. Hjälp mig! Emil! Emil! Jag skyndar mig, Emil! Den är för kraftfull! Den är för kraftfull, Emil! Så, okej nu, Victor. Men hur ska du komma ut? Du får ta bort ett glas sen, ja. Är du beredd? Ja. Måste fylla igen bakom den också. Så, får den att gå in. Holy cow! Nej! Vänta, gör såhär, gör såhär. Det kommer att gå. Nej, här kommer det. Holy cow! Vad ska du göra nu, Victor? Okay. Ja! Den är fångad. Men har den inte lite för mycket plats? Jo, det borde vara nice om vi stänger in den en rad mindre. Så. My god. Nice. It was holier than I could ever imagine. Vi har fångat dig nu, holy cow. Oh, jäklar, Victor. Kolla bakom dig. Oh my god. Vad har vi gjort, Victor? Vad vill ni? Jag är härifrån. De är jätteobehagliga. Varför står de bara där? Jag vet inte. Usch. Gå härifrån! Varför är de där för? Okej, då får vara där tidigare. Jag tycker ändå att vi har gjort ganska mycket framsteg i det här avsnittet av Minecraft Hardcore. Ja, farväl! Farväl allesammans!